Sverige nu. En man i 20-årsåldern avled idag efter att ha blivit knivskuren på ett asylboende utanför Lindesberg. Tre personer misstänks nu för mord. Vid femtiden i morse kom larmet från det här asylboendet och när polisen kom hit hittade de en man i 20-årsåldern svårt knivskuren i halsen. Han fördes i ambulans till sjukhus men hans liv gick inte att rädda. Tre personer i 30-årsåldern är nu anhållna, misstänkta för mord. Den tredje försvann först från platsen men anmälde sig sen själv till polisen under förmiddagen. Vittnen berättar för SVT att det var mycket högljutt i en lägenhet här i flera timmar i natt. De tre misstänkta ska ha bott här på asylboendet, men varför mannen mördades är ännu oklart. Polisens tekniker har idag undersökt lägenheten och en rad personer har förhörts om mordet. Det är självklart oerhört tragiskt då. Först och främst så tänker vi på den drabbade och hans anhöriga och vänner, både här på boendet och på andra platser. Det bor nu runt 100 000 människor i svenska asylboenden. På just det här boendet utanför Lindesberg bor 200 personer. Hur kommer ni arbeta för att öka tryggheten nu efter det som har hänt? Initialt nu så har vi närvaro idag. Vi kommer att ha försökt närvaro här under helgen. Vi kommer också ha väktare som syns i området här under helgen för att ge trygghet. Och till Aktuellt klockan 21 så kommer Migrationsverkets ställföreträdande chef Mikael Ribbenvik för att prata om den senaste tidens mord på asylboenden.